Idag är det tisdag, klockan är 11:30. Jag håller på att ta fram lite produkter som jag ska filma. Jag spelade in min sminkrutin igår, men jag behöver filma lite videos på produkterna som jag visar upp och använder och sådär. För jag glömde bort att göra det igår, så jag ska ta och göra det idag. Jag ska bara hitta alla produkter som jag använde. Så ska jag tända mina sminklampor så att jag får lite bättre ljus här. Ja, men nu ska jag helt enkelt ta och spela in de här videorna så att jag kan börja redigera på den här videon sen. Sen ska jag iväg och övningsköra och fixa lite saker, men det tar vi mer sen. Så där, nu har jag spelat in det jag skulle. Klockan är 11:50 och jag och mamma ska åka iväg. Jag ska övningsköra och då ska jag hämta ett paket. Det är ingenting som är kul för er att se, för det är någonting som min storebror beställde hit som jag ska hämta ut. Och sen så ska vi åka och tvätta bilen och lämna av lite saker på något ställe. Men typ ingenting kul alls förutom att jag ska övningsköra. Så det ska vi i alla fall åka iväg på nu. Nu ska jag köra in i biltvätten för första gången. Nu ser de gröna pilarna, eller hur? Ja. Där, nu är vi hemma igen. Och nu är klockan 11:30. Och jag har inte ätit lunch än, så jag ska ta och värma en matlåda. Så ska jag äta det och kolla på någonting. Och så ska jag ta och redigera måste jag göra sen. Men jag ska börja med att äta lunch. Är det väldigt många dagar senare. Det är tisdag. Jag vet inte när jag senast vloggade på den här vloggen. Klockan är 11:50 och jag är hemma själv. Eller min lillebror är hemma, men han sover typ hela dagen. Så det är typ som att jag är hemma själv. Det var as länge sedan jag var hemma själv så här länge. För nu under coronatider och så har min mamma jobbat hemifrån. Men nu så ska hon börja gå iväg till kontoret. Så det betyder att jag får vara hemma själv 2 dagar i veckan. Alltså gud vad skönt. Alltså jag märker hur mycket jag är en person som behöver vara själv. Alltså jag måste typ flytta hemifrån snart. För jag klarar inte det här längre. Nej, men alltså ni förstår inte. Mitt humör går inte ihop med att bo ihop med andra människor. Ja. Nu ska jag lägga en sheet mask. Jag vill ha någon som lugnar huden lite och rengör. Jag har mens nu så min hud är lite kaosig. Så jag skulle vilja ha något
lugnande typ. Har jag använt den redan som jag skulle använda nu? Alltså jag har ju ingen sån mask typ. Vi kör på den här aloe vera masken. Nu glömde jag sätta i ett hårband. Alltså det här är så skönt. Alltså sheet mask är underskattat. Det här är typ det skönaste som finns. Speciellt om man har haft den i kylen, men det hade inte jag nu. Just det, hårband var det. Och självklart har jag haft en sån här i kylen. Okej, det jag ska göra nu är att ta och fixa lite grejer. Jag ska bädda sängen, fixa till här i soffan. Så att det blir lite mer ordning här. Alltså det är kaos. Alltså jag måste visa det här. Alltså, vad är det här liksom? Man kan inte ens komma förbi här knappt. Men som ni kanske förstår, eller som ni kanske kan gissa, så är det jag som är igång igen och håller på att rensa. Men vi har, här har vi en så här gigantisk spegel i hallen. Och här bakom så har vi typ som ett förråd. Så här har alla de här grejerna varit. Så jag har plockat ut allting, rensat igenom. Vi har köpt fler hyllor så att vi kan få ännu mer förvaring. Och så kan jag ställa in det här igen. Men jag måste vänta lite för att jag ska ha det i... Alltså kolla, här var ännu fler grejer. Nej, men jag ska ha det i såna här lådor. Men det var slut när vi köpte de här. Eller det var inte slut, men det fanns inte tillräckligt många helt enkelt. Så jag måste vänta tills de har kommit in i lager igen så jag kan köpa det. Och då kan jag packa in allt det här. Det här det ska vara. Men just nu så kommer det se ut så här några dagar tyvärr. Okej, men jag ska ta och bädda sängen och fixa lite som sagt. Medan den här ansiktsmasken får verka. Och sen så ska jag ta och fixa lunch. Och sen måste jag sätta mig och redigera. Jag har hållit på med videon som kom upp innan den här videon. Min sminkrutin. Jag har hållit på att redigera den i om en och en halv vecka kanske. Både för att den videon är extremt lång, den blir typ 25 minuter, men också för att mitt mående har gått lite så här på senaste. Men nu börjar jag äntligen bli klar med videon, så jag ska sätta mig och redigera på den idag och förhoppningsvis i alla fall nästan bli klar idag. Okej, nu ser jag helt sjuk ut för den här har börjat torka, men jag har spår den i faktiskt typ 30 minuter. Så nu tar jag av den här. Alltså det är det här jag gillar med sheet masks. Att man inte behöver skölja av någonting efter. Det är bara att massera in. Nu så ska jag ta och fixa lunch. Eller först ska jag ta dagkräm och ögonkräm. Men jag ska ta och fixa lunch. Frågan är vad jag ska göra. Alltså jag är typ lite sugen på mackor bara. Vi har massa matlådor. Eller silikonkaner kanske. Ah, tredje dagen som jag knäcker. Nej, vet du vad, vi kör på mackor. Alltså det här är de godaste mackorna. Frökusar säger mamma att det heter, men jag tycker att det är frökusar. Ja, men jag sitter och fixar i ordning lite mackor och kollar på någonting medan jag äter. Så hörs vi efter det. Jag har ätit lunch och nu ska jag sätta mig och redigera. Jag har upp lite apelsinjuice, eller ska jag ta en energidricka? Ja, men vi kör på en Power King. Det var länge sedan. Och det kan behövas också. Alltså, senast när jag var och handla köpte vi de här. Alltså, det här är det godaste jag typ någonsin har ätit. Alltså, ni förstår. Jag har missat något. Alltså, verkligen cookie dough-bitar. Alltså, de är så jäkla goda. Åh, gud. För det låter jättemycket, men gud. Alltså, jag, när jag bakar kakor, jag skulle hellre inte sätta in dem i ugnen och bara äta. Och bara äta kakdegen. För det är ju så mycket godare än själva kakan. Och det här. Här. Det är otroligt. Okej, men nu ska jag sätta mig och redigera på den här videon. Hej på er, nu är det dagen efter igen. Klockan är strax efter 4. Det blev inget mer filmande igår för att jag redigerade typ hela dagen och sen somnade jag. Och idag så har jag också bara redigerat och fixat med videon. Så jag har inte tyckt att det är något intressant att vlogga eftersom att jag filmar så himla mycket när jag bara sitter vid datorn. Men nu är jag typ klar med videon. Jag har redigerat den, laddat upp den privat. Det enda jag har kvar är thumbnail och lite små
saker. Alltså jag fick precis reda på en sak. Jag kommer bli utkickad från skolan. Jag kommer vara tvungen att sluta skolan. Alltså jag vill egentligen inte ens gå i skolan. Jag bryr mig inte. Jag vill ju satsa på YouTube och sociala medier. För jag känner inte att jag har inget intresse av att gå i skolan. Men samtidigt så har jag ingen inkomst än från YouTube. Den enda inkomsten jag har är mitt studiebidrag som man bara får om man går i skolan. Så nu när jag blir utkickad från skolan, vilket är efter sportlovet, alltså om typ 1,5–2 veckor, då kommer jag inte få mitt studiebidrag mer, vilket betyder 0 inkomst för mig. Jag behöver inte köpa saker. Jag behöver inte köpa nya kläder. Jag behöver inte köpa nytt smink. Alltså jag får klara mig utan det. Men det enda som jag behöver är, för det första så prenumererar jag på en tjänst där jag får min musik till mina videos. Och den känns väldigt viktig. För att ja, det är där jag får min musik till mina videos. Och sen så också presenter. Julklappar. Hur ska jag kunna köpa det till folk? Alltså jag kommer typ få baka kakor eller någonting och ge till alla när de fyller år. Nej men alltså gud, det känns så jobbigt. Helt enkelt kommer jag bli utkickad från skolan. För jag inte kan gå för det längre för att jag inte gör tillräckligt. Jag har inte som mål att få betyg. Så då kan inte jag gå kvar i skolan. Ja. Så det är det som är det jag tänker på just nu. Vad ska jag göra? Fast på något sätt känns det ändå skönt att inte gå i skolan. För det är ju det jag har velat hela mitt liv. Alltså det får bli som det blir helt enkelt. Bara jag slipper skolan och kan fortsätta med det jag älskar. YouTube. Så det blir säkert bra i slutändan. På tal om pengar så köpte jag... Alltså det här låter som att jag är en sjuk människa. Jag sitter här och pratar om att jag inte har någon inkomst. Och nu säger jag att jag har beställt en sak. Jag beställde ett par Aimin tights. Som jag har velat ha i alltså typ flera år. Och jag sa så här för några veckor sedan. Nästa gång jag får en rabattkod på Aimin, då ska jag beställa dem. Och nu fick jag det. Så jag beställde dem. Och de kommer ikväll. Så jag hoppas att de passar och att de är snygga och bra och allting sådär. De kommer i alla fall ikväll med Budbee. Hemleverans då alltså. 17.50 till 18.50. Jag ska visa er när de kommer och så ska vi testa dem tillsammans och se om de är snygga. Sådär, nu har äntligen dina byxor kommit. Alltså om inte de här passar nu, då kommer jag bli jättebesviken. Alltså min sax är så jäkla dålig. Alltså den här saxen har jag haft i typ 10 år. Och nu börjar den bli dålig så jag måste fixa den i. Oh my god, vad är det här? Oh my god, det är en jättefin nyckelring typ. Wow, den här ska jag ha min... gymbricka på. Alltså ser ni på det här? Beige, ribbade. Lite tajt här alltså. Men det går. Alltså man vill ju ha dem lite för tajta för de töjer ut sig. Åh jäklar, de är skit snygga ju. Jag kan säga såhär, det var träningsplan som får på sig dem bara. De är lite genomskinliga. Jag har svarta trosor på mig nu. Man får väl välja lite vad man väljer för färg. De ser typ lite gröna ut i kameran. Men alltså ni ser. Men alltså skitsnygga. Jag kommer absolut behålla dem. Så där, nu tog jag på mig en tröja som kanske passar lite bättre. Alltså de sitter som en jäkla smäck. Och så formar de mina fula knän som potatisar. Alltså jag hatar mina knän. Men jag får väl lära mig att inte hata mina knän kanske. Om vi ignorerar det faktum att man ser jättemycket igenom här nu. Så vad tycker ni? Kommentera. Alltså främst köpte jag de här för att ha hemma. För att jag använder träningstights både när jag gymmar och när jag är hemma. Och jag har bara 2 par träningstights. Eller jag har 3 par egentligen, men jag använder inte dem för jag gillar inte dem. Så jag behöver helt enkelt ett till par. Och nu har jag ett par skitsnygga.